Kamera. Då är det så att välkomna till fredagssoffan ska jag säga. Och då har jag Ulf Raneby här idag. Servicekontoret. Stämmer. Ni har inte varit med någon gång tidigare? Nej, inte vad jag vet. Nej, nej, vi har hållit på i ett år här nu, vet du. Och, ja, det är hög tid att ni är med oss. Tycker jag. Ja, jag fick ju kritik från min skjorta förra veckan, så jag tog på mig en tröja idag. Så att, och du har ju också tröja och så. Det, det måste funka i bildmässigt, vet du. Okej. Okay. Du, vi ska prata om Viared. Detta enorma industriområde som vi har här. Det blir ju då väster om Borås stad. Och det finns ett område som heter väster och ett som heter norr. Kan du berätta vilket är vilket? Vi sätter oss i bilen här nu och så kör vi mot Göteborg. Vad kommer vi till först på? När vi kör mot Göteborg nu så kommer vi till en trafikövervakningsplats. Ja. Hit om Mellos. Och ja, det är på höger sida då, det är Viareds norra. Det är norra. Fortsätt. Är det där de bygger vägen till det här bostadsområdet som ska bli nere vid sjön? Det kommer att vara ett bostadsområde nere som heter Lyckebo Sjöstad. Ja, just det. Och, men sen fortsätter du mot Göteborg. Och så har du Ellos på vänster sida. Och precis bortanför Ellos så heter det Viareds västra. Ja. Så och det är två stora områden. Detta är det andra eller tredje etappen som är på Viared som man bygger ut? Eller? Tidigare så har man byggt det gamla Viared. Ja. Och egentligen är det nu så är ju det Viareds västra som är, det är ju den stora etappen. Ja. För att kunna veta lite grann hur stort det är så kan man säga att om jag bara säger kvadratmeter så pratar vi 900 000 kvadratmeter. Säger man ingenting? Nej. Och om du översätter det till en fotbollsplan, du har väl säkert varit på Borås Arena och lite grann. Mm. Om du tar ungefär 130 sådana fotbollsplaner och lägger jämte varandra, så kan du se lite grann. Men utav de fotbollsplanerna kan man säga så har du då en byggbar yta, tomtyta som vi säljer dem. Mm. Och den är ungefär på 500 000 kvadrat, lite drygt 80-90 fotbollsplaner. Ja. Ja, men då har vi fått ett litet grepp om vad, hur stort det är då liksom. Mm. Men det är Viareds västra, sen har du Viareds norra då som är på ungefär 12-15 fotbollsplaner stort. Ja, det är lite mindre än jag har sett mindre. Det var någon affärskedja som skulle slå upp det, var det? Det är redan igång. Byggnationen på Biltema är redan igång. Biltema. De kommer väl invigas här i under vårkanten, mars, någonstans där. Ja, okej. Ja, vi hade ju Olle på skogen här och han berättade ju att han tog ner en faslig massa träd och det var ju stans skog som såldes då. Mm. Och det började redan, vad pratade vi om för år? Var det, 2000, var det förra år, 2012 som de började? Det var på våren 2012. Själva vårat arbete med exploateringen den startade för cirka ett år sedan. Efter semestern 2012, då drog vi igång med de första sprängningarna och började arbeta. Okej. Och varför gör nu Borås stad den här stora satsningen? Det som är lite intressant tycker jag, det är ju att efter man byggde den förra delen av VR så har det inte hänt så mycket. Det har inte varit några stora exploateringsområden för industrimark och Borås stad har varit utan industrimark. Man har fått hänvisa till andra kommuner helt enkelt. Ja, det är inte bra. Och det betyder ju att man har tappat ganska många olika industrier. Tror jag. Så för cirka två år sedan här så startade vi upp ett arbete med tjänstemän, förvaltningschefer och olika tjänstemän började diskutera det här projektet. Politiken är inne på detta också då? Ja, det var ju så att vi får ju inte börja starta ett sånt här projekt givetvis innan man har tagit ett politiskt beslut. Men processen gick väldigt snabbt utifrån att man startade de här projektgrupperna och kom fram till att vi skulle börja arbeta. Och när man väl hade tagit de här politiska besluten, och det tycker jag var modiga beslut man tog från politikerna, att det här är någonting som vi ska utföra i Borås med egen regi. Och ja, just det. Det är ju inte så att det är bara egen regi menas med att det är servicekontor som är där och jobbar, utan det här är ju ett projekt där Borås Energi och Miljö, det är tekniska förvaltningen, det är samhällsbyggnadsförvaltningen, beställare utav hela arbetet, det är ju egentligen det är ju kommundelningskansliet och sedan har samhällsbyggnadsförvaltningen i uppdrag att se till så att det sköts. Så att man kan säga att det är ett projektarbete med flera inblandade från kommunen.
Och från de olika förvaltningarna som samarbetar i detta. Ja, och det är oerhört viktigt. Och, så att det hjälper inte så hemskt mycket om vi är professionella och utför arbete på ett bra sätt ute i VR om vi inte har kompetenta beställare bakom oss. Nej. Och miljö är väl med här också, antar jag? Miljöförvaltningen har ju varit med till en viss del i början, men det är framförallt Länsstyrelsen som har varit med och gjort undersökningar så att det inte är några, som vanligt, boplatser eller någon okänd eller ökänd groda som hoppar. Och, ja, vi läste ju om bina här i veckan. Ja, så att, sånt undersöker man givetvis innan. Okay. Ja, men det är viktigt och det är bra att vi gör det, tycker jag. Ja, det är mycket maskiner igång där ute och ni har underleverantörer till i er tur då liksom som gör jobbet. Ja, det som är roligt tycker jag med det här projektet är ju då både givetvis att vi utför det som ett projekt för hela Borås stad, alla förvaltningar, men sen är det också tycker jag roligt att de upphandlingar som vi har och har utfört under tiden, där har de lokala näringsidkarna då vunnit de anbudna och med och arbetar där ute. Så allt ifrån sprängningsuppdragen till grävmaskiner och dumprar. Det är det lokala näringslivet som är där och jobbar och det tycker jag är roligt. Och du frågar lite grann hur många maskiner och sånt vi har där ute. Kan vi säga att det är cirka 50 enheter. Ja. 16 grävmaskiner kanske och 12 dumprar. Mm. Så att 90% utav kostnader för projektet det härrör sig till kostnader som kommer till det lokala näringslivet i del. Ja, just det. Det är en rena lekstugan för grabbarna där ute. Ja, man blir förundrad när man åker förbi det. Alltså det är så stort område som man undrar när det ska bli färdigt nästan. Men så ser man alla dessa maskiner och sånt som går och dumpar som flyttar massor från punkt A till B. Det är riktigt roligt att se. Ja, det är imponerande. Så, det är så om man inte varit där ute och tittat så tycker jag man verkligen ska åka ut och se. Men hur det får man åka ut då, hur som helst eller? Seglåravägen går ju förbi precis vid sidan där. Så att, okay. Och då ser man hela området där. Jaha, ja, så man kan köra mellan den stickvägen där? Ja. Okay. Så det är väldigt intressant att åka ut och titta. Och finns det grupper från inom Borås stad här som vill göra ett studiebesök så tycker jag också man kan anmäla det till oss. Jag har en platschef där ute som heter Morgan Nilsen som driver de här olika projekten där ute. Och vill man så kan man faktiskt kontakta oss på servicekontoret om man skulle vilja göra ett litet studiebesök. Så kan vi ta emot det. Ja, lägga en APT på sticka ut där och se hur det växer fram. För det är ju viktigt för Borås stad att vi har de här ytorna som du säger. Du hade ett tredje område också. Det var uppe vid Sjöbo. Ja, uppe vid Sjöbo där nu där man bygger förbifart Sjöbo. Ja, just det. Vid den gamla gummifabriken. Det görs ett område då, som heter Nordskogen. Som ska vara klart om cirka ett år. För 2015 som du vet så har ju vi O-ringen. O-ringen, ja. Och då ska O-ringen tälta där och ställa upp campingvagnar. Och, jaha, ja. Och sedan då så blir det då industrimark efter det. Ja, det är perfekt timing där. Riktigt bra. Ja. Vad har vi för tidsramar för det här stora Viared nu då? Västra börjar ju. Mm. Men sen, ja, det är ju det som vi pratar om då, Västra nu då. Ja, men jag vill gärna lyfta fram även Viared norra. Ja. Och Viared norra, det är ju så att det är det vi klarar nu framåt februari med hela området. Då drar ni gatan ner till bostadsområdet? Gatan är redan dragen, det är bara att den ska asfalteras i maj. Sedan är det klart. Och alla tomterna är sålda. Jaha, ja. Biltema är igång med sin byggnation och de andra kommer väl igång här. Ja. Vad det gäller Viareds västra då, så har projektet förändrats lite grann under resans gång här. Vi hade en tidsplan först på mellan 5 och 7 år. Mm. Vi kommer nog troligtvis att hamna på 4 år. Okej. Okay. Och det är tomterna också då en del sålda. Det är 48 intressenter. Så att de kommer säljas också. Ja, det är fantastiskt fint. Ett bra jobb som ni gör på servicekontoret. Ja, det är framförallt ett bra jobb som kommunen gör. Det är allting från näringsliv till tekniska. Så att utan deras hjälp så skulle inte vi kunna bygga heller. Tillsammans är vi oslagbara, Ulf. Det är då vi gör det bästa för Borås. Det är bra. Och om vi nu avrundar lite grann vädret. Det blir mulet här. Det blir sol på söndag. Det är ju första advent. Mm. Har du någon tradition på första advent? Ja, man får ju tända det första ljuset möjligtvis. Mm. Jag har inga ljus här. Nej. Jag tyckte det var... Ja. Det är väl 2 ljus. Ja, precis. Vi sitter ju bara här. Ja. Ja, vi lyser upp tillvaron och jag hoppas att ni får öppna första luckan på kalendern. Och
Vill ni så kan ni gå in på Leif Blomqvist. Det var en fredagsgäst vi hade här, slöjdläraren. Han jobbar ju mycket med sociala medier och så. Han har ett system nu där han öppnar en lucka varje dag och man, han har en liten grej man kan göra och så här. Titta på Leif Blomqvist på det och så Hedenhös förstås får ni titta på också. Ja, Ulf, tusen tack för att du kom. Tack själv. Och tack för att ni har tittat. Vi ses nästa vecka.